AstraZenecas kennel för djurförsökshundar som ligger utanför Örkelljunga i Skåne. Enligt dem kommer delar av de runt 400 hundarna som finns på kenneln idag att skickas till AstraZenecas verksamhet i Mölndal, medan andra kommer att hamna i England. De säger att inga djur ska avlivas. Hundarna kommer ju avlivas förr eller senare och de kommer göra det direkt efter att plågsamma djurförsök har avslutats. Så avlivas kommer de ju göra, det är bara att nu är vägen dit än mer plågsam och ännu längre. Utan vårt enda alternativ är att hundarna ska omplaceras till kärleksfulla hem och både avlivning och fortsatta djurförsök är förkastligt enligt oss. Jag tycker det är vidrigt och oempatiskt och det finns liksom inget försvar för det. Varför är de så traumatiserade i AstraZenecas händer?